Bräcklig vapenvila, valutasmällar och kraschade börsnykomlingar. Mycket att avhandla. Välkomna till Börsfrukost. Det är tisdag den 12 maj och jag vill också säga varmt välkommen Martin Blomgren, analytiker här på EFN. Morgon. Du, det är mycket som händer. Stockholmsbörsen ser ut att backa i starten. USAs president Donald Trump har ju lite varit ute och sått tvivel, varnat för att vapenvilan återigen är i fara. Oljepriset är upp på $105 fatet. Ja, man är inte lite trött på de här svängningarna nu, men det är väl bara att vänja sig och också förstå att det är en del av spelet kanske att flytta fram, skramla med lite vapen när det närmar sig förhoppningsvis ett slut på förhandlingarna. Så man kan, om man är optimist kan man hoppas att det är det som det är tecken på, inte på att de faktiskt kommer att göra någonting. Ja, samtidigt så är det inte så mycket optimism då på marknaden. Det är också mycket bolagsnyheter. Jag tänker att vi vänder blickarna ditåt. Specialistläkemedelsbolaget Camurus rapport är klart sämre än väntat. Valutamotvind och säsongsbetonade försäljningsmönster är förklaringen där. Totala intäkter sjönk med 5% till 533 miljoner. Resultat före skatt minskade med 28% till 184 miljoner kronor. Det här för första kvartalet. Man säger att det här är i linje med egna förväntningarna och man behåller helårsprognosen för 2020. Ja, det kan man väl tolka som positivt. Samtidigt tror jag att konsensus, om jag inte säger fel, ligger liksom precis i den övre delen av deras helårsprognoser. Så att när det gäller prognoserna framåt från analytikernas håll så skulle jag ändå säga att risken ligger på nedsidan här, att man kommer behöva dra ner en del. Så att, det är inte positivt, det tror jag inte. Vidare då till Coffee Stain. Det här tycker jag är en lite svår rapport. Sjunkande lönsamhet, ökad omsättning. Totalt så uppgick intäkterna till 260 miljoner kronor under perioden där den organiska tillväxten i konstanta valutor var 40%. Ja, men jag svårtolkat. Inte ett bolag som jag kan jättebra från början heller, så och det är inte det här mer lättolkat, men de stänger en studio i Malmö och tar en engångskostnad för det. Och sen har de ju ett resultatmått som de kallar för cash ebit, där man tar bort en del avskrivningar för spelutveckling och så här. Och där ser det inte alls lika illa ut, utan då är det faktiskt lite upp jämfört med året före. Och de kommer igång med ett återköpsprogram och det är en utdelning. Så att det är många roliga delar i det här, men det är klart det ser inte så bra ut på dem vid första anblicken. Vi pratar mer Coffee Stain efter klockan 9. Du ska vi också prata med WeSports vd. Noterar där ett kraftigt lyft för omsättningen och även vinsten lyfter. Ja, jättestark tillväxt. En hel del förvärv, men även organiskt stark tillväxt, 15% tror jag att det var. Bruttomarginalen ökar. De pratar om att de har hög andel egna varumärken, vilket driver lönsamheten. Högre priser inom vintersport, har haft en ganska tacksam vintersäsong då för sina produkter och områden inom skidor och sådär som är vinter. Så att, det man lite studsar på först är ju kassaflödet som är negativt. Inte lika mycket som jämförelsekvartalet, men det är en uppbyggnadssäsong man är i nu då, som man fyller på lagren. Så att jag tror inte att man ska vara så rädd för det. Hur rädd ska man vara för däcktestbolaget Arctic Falls då? Det här är ett väldigt viktigt kvartal för bolaget, men omsättningen är i princip oförändrad på 58,3 miljoner. Rörelsemarginalen den sjunker från 49,2 till 42,2% i Q3. Ja, men här ska man ju vara lite orolig, för de, precis som de andra bolagen vi pratar om, kom ju till börsen ganska nyligen i slutet på förra året, och deras förra rapport var ju en chock för marknaden, och aktien föll 25-30% tror jag. Så då har man inte hunnit bygga upp något förtroende för att peka på tillfälliga omständigheter som de gör här då. Att ogynnsamma förhållanden, pratar de om att det är starka jämförelsesiffror på det här kvartalet, att säsongen var kortare, de nämner höga elpriser också då den här vintern. Säkert legitima förklaringar allting, men när man har varit så kort tid på börsen och kommit med en primärrapport som var så svag, så blir det tufft att gjuta något förtroende med den här rapporten, tror jag. Skulle vilja hinna nämna Donald Trump också än en gång före börsöppning. Han har ju sagt att han vill göra IVF mer lättillgängligt för amerikanska arbetare, och nu ska då arbetsgivare kunna erbjuda förmåner för anställda upp till $120,000 kan man då få för IVF.
Ja, men allt som är positivt för slutkunden, för Vitrolife då, som säljer som IVF-behandlingar, är såklart positivt. Och USA är, jag tror det är den största IVF-marknaden i världen, och det som Vitrolife kallar för Americas, den regionen, står för ungefär en tredjedel av deras intäkter. Så att det är klart att det potentiellt är en ganska bra medvind här. Jättespännande att se om det får någon effekt på Vitrolifes kurs när Stockholmsbörsen öppnar. Det vi ser direkt är ju att Camurus, där har vi inget avslut, men aktien ser ut att falla 14% i öppningen. Coffee Stain svagt ner ungefär 2% på en Stockholmsbörs som är ner 1%. Samtliga bolag på storbolagslistan handlas i rött. WeSports upp 4,5%. SSAB ner 1,5%. Där har man ju meddelat att omställningen av stålverket i Oxelösund då när man ska ställa om till fossilfri produktion försenas på grund av överklagande avseende artsskydd. Ja, men det är ju, man vill ju aldrig ha förseningar när man har ett projekt på gång. Samtidigt så försenar det väl även kostnaderna för att bygga ut det här väldigt, väldigt kostsamma bygget. Så att det är inte säkert att det på SSABs vinst kommer att vara någon negativ faktor under en ganska lång period. Och börsen är ner ungefär 1%. Så att jag lägger nog mer den nedgången in i börsens allmänna nedgång än i det här beskedet. Jag tycker också att det är lite spännande. Enity ner 4,5%. Där så har ju EQT sålt sina återstående aktier, ungefär 12 miljoner aktier. Rabatten var ju på 10%. Ja, kan man ju tänka sig att den skulle falla lika mycket, men då är det ju det här med att ett överhäng som alla vet att någon gång så vill de gå ut. Nu är det borta, då kan man värdera dem på egna meriter med, och det är väl därför vi ser att den inte faller alls så mycket som rabatten. Vi återkommer till börsen alldeles strax. Jag vill prata mer om och med WeSport. Aktien är nu upp 6%. Justerat EBITDA-resultat dubblades ju då till 38,4 miljoner. Den justerade EBITDA-marginalen uppgick till 4% i första kvartalet, och den organiska valutajusterade tillväxten uppgick till 14,7%. Nu har vi med oss vd Ted Sporre. Välkommen till sändning. Om du får sammanfatta rapporten, vad tycker du är mest slående? Men jag tycker totalt sett att vi levererar ännu ett rekordkvartal och har en fantastisk fart just nu. Så det känns bra att gå in i resten av året med den farten också. En modell som kvartal för kvartal visar att vi både accelererar tillväxt och lönsamhet. Så det är det jag tar med mig och tittar framåt. Men om man tittar på tillväxten då, kan du resonera vad som är viktigast, organiskt eller förvärvad tillväxt? Så vi har en modell där båda spelar roll. Och det är klart att fokuset är väldigt mycket på affärsutveckling och driva den organiska tillväxten, vilket vi har gjort väldigt bra under det här kvartalet. Men det är också det som är tjusningen med våra modeller, att vi kombinerar den organiska tillväxten med förvärvsdriven tillväxt. Så det är en väldig styrka för oss. Vi pratar ju mycket om oron som är i omvärlden, en konsument som kanske blir lite försiktigare. Vad märker ni av kopplat till efterfrågan? Men i nuläget så ser vi ingen materiell påverkan i den dimensionen. Jag ska säga att vi har en hög diversifiering i gruppen, både över sporter och olika bolag, men robust bas i Norden. Så vi är väl rustade. Sen är det klart att ingen tycker om en kris på det viset. Men det är väl värt att påpeka också att tittar man på historiken och paralleller till covid och så vidare, så har minskat resande och höga bränslepriser faktiskt varit en fördel när det gäller att sälja sportutrustning och också cyklar och så vidare, rent logiskt. Ja, men, och tidigare så vet ju jag att ni har lyckats ta marknadsandelar i liksom svagare ekonomiska tider. Ser du samma trend nu, att ni kommer kunna ta marknadsandelar? Absolut. Och det är också det som gör oss starka, att vi är väldigt duktiga på att driva den här affärsutvecklingen i de olika bolagen. Så det ser jag verkligen, och det är en av WeSports styrkor skulle jag säga, att vi fortsätter driva en organisk tillväxt. Och ni har ju en marginalförbättring 4%. Vad ser du framåt? Jag tänker mig insatspriser och så. Kan ni kompensera det, eller är det inget som ni påverkas av alls?
Just nu ska jag säga att vi inte ser någon materiell påverkan i det. Sen är det viktigt för oss över tid att driva, vilket vi har gjort de senaste kvartalen och bevisat att vi lyckas kvartal för kvartal öka marginalen. Mycket genom att öka andelen egna kontrollerade varumärken, marginalstyrning och sen också de skaleffekterna som vi lyckas gradvis få ut på gruppnivå. Så att jag är positiv framåt där. Och om vi tittar på utsikter för året då. I Q4 så sa du att ni stod väl positionerade inför året både operationellt och finansiellt. Du låter väldigt trygg. Du rapporterar ett bra kvartal. Förändras din bild av helåret på något sätt? Nej, utan Q2, Q3 är alltid nya kvartal och man kan aldrig extrapolera resultat utan måste fortsätta jobba för dem. Men det jag kan säga är väl att vi hade bra fart i slutet av Q1 här. Det var en modell som jag, som du säger, stämmer mig väldigt trygg i, både när det gäller att driva tillväxt och lönsamhet. Så jag ser fram med tillförsikt mot resten av året och också framförallt mot de 10 miljarderna som vi har som omsättningsmål om några år. För vi har sett ganska stor skillnad på konsumentbolag det här kvartalet och tidigare beroende på hur hög modegrad man har i sin verksamhet. Kan du berätta lite om hur det ser ut hos er? Har ni överhuvudtaget något modeaktigt beroende eller är det mer att det tuggar på oavsett modegrad så att säga? Men jag skulle säga generellt sett att vårt fokus där är ju utrustning, vilket skiljer sig ganska mycket mot andra aktörer och vi gör inte allt utan vi ger oss in där vi vet att vi är eller kan bli bäst. Och den specialistpositionen som vi har där är väldigt stark och mindre påverkad ser jag liksom av de cykliska effekterna som du nämner. Stort tack Ted Sporre för att du var med här i sändning. Ser att aktien är upp ungefär 3% nu efter några minuters handel. Men vad ska vi säga då om Stockholmsbörsen? Ner 1%, Camurus, där har vi ett avslut nu, faller över 11%. Ja, men det är ju ganska talande här att nu är det de små bolagen, de flesta av dem är på First North-listan som vi pratar om nu, så att den stora rapportperioden är över och vi vet att första kvartalet hur det såg rätt okej ut i Sverige. Det är ju framförallt i USA som sticker ut när man tittar på rapporterna. Det har varit otroligt bra rapporter, vilket har spilt över lite, så att börsen har varit ganska positiv trots en hel del oro i omvärlden. Så att det är väl lite vägskäl kanske. Ska man orka dra det här ett varv till uppåt eller behöver vi en liten paus och kanske smälta lite av det här negativa omvärlden innan vi vänder upp igen. Och just nu så många av bolagen där ser det ut som att vi också smälter rapporterna. Arctic Falls också stor förlorare idag, ner 12%. Ja, men som sagt, rapporten var ju åt det svaga hållet och givet att deras första rapport som de kom med, vilket var den förra efternoteringen, var så pass svag så har man inte förtroendet att inte komma med något som är lite bättre än så här, tror jag. Jag noterar också att Starbreeze är ett av bolagen på förlorarlistan. Även de har kommit med rapport. Aktien den är ner 14%. Tänker att vi ska fördjupa oss lite i Coffee Stain också. Den aktien är ner 0,5%, så att går bättre än börsen. Ja, nu är den upp 0,5%, så går bättre än börsen. Kristoffer Lindström på Lind Capital Holding som bevakar bolaget är med oss nu. Välkommen till sändning. Försäljningen ser bra ut. Mycket ser inte så bra ut. Hur tolkar du den här rapporten? Nej, men som du säger, att försäljningen kommer in en bit över förväntan, men det är också, alltså Coffee Stain är relativt svårt att bedöma i dagsläget för de flesta analytiker som följer, så det är inte så tät följning på bolaget, vilket gör att det är ganska svårt att förstå hur intäkterna slår, och man har inte lika lång historik som på vissa andra gamingbolag. Jag tycker ändå rapporten är helt okej. Alltså det har inte varit några större releases, så det kommer lite mer i nästa kvartal. Man ser ju ändå att man kan visa att släppen man gjorde i Q3 förde med sig så att man får en uplift i liksom core-portföljen och baselinen, vilket tycker jag signalerar styrka. Framförallt så visar man ju på lite här med kapitalallokeringen, att man annonserar en kvartalsvis utdelning och ett återköpsprogram när det så att säga tillåts, antar jag då, mot slutet av året egentligen är det tilltänkt. Men det visar att man är aktiv med den delen och att man utnyttjar att det är ett kassaflödesrikt bolag. Man ska också ha med sig att
Det är otroligt stor valutaeffekt. Jag menar, de här spelen säljs ju via Steam eller på vad heter det, PlayStation Store eller liknande primärt. Så att då är alltså under kvartalet har det alltså 20% ungefär på topline som är bara en ren valutaeffekt. Och förhoppningsvis så kommer vi väl få se någon slags stabilisering av det längre fram. Det är även så på helåret så har vi över 120 miljoner troligtvis som har påverkat cash ebit relaterat till valutaeffekterna. Så underliggande är det egentligen mer lönsamt och starkt kan man säga. Jag vet ju att inför rapporten så funderade ju nu mycket på hur man skulle se på bolaget, om det var liksom kassagenererande spel som skulle anpassas för avkastning eller att man hela tiden behövde finansiera liksom nästa grej. Vad tänker du när du har läst den här rapporten? Nej, men alltså, man fortsätter lite grann på inslagna vägen. Det jag tycker är vackert med Coffee Stain som bolag är just den modellen att de är väldigt nära spelarna och har väldigt tämligen liten risk i deras utveckling av spel. Som man ser många andra gamingbolag satt sig under många år, de vet inte hur det går och så släpper man ett spel och så hoppas man att det levererar enligt förväntningar och vad spelare vill ha. Medan Coffee Stain har ju ett fokus på community-drivet, alltså att de släpper spel i så kallad early access, alltså att man får köpa spelet billigare och sen gör man vissa utvecklingar när man släpper det fullt ut. Och det kan ta 1 år eller 2 innan man gör det. Och det tycker jag leder till att man egentligen har en väldigt effektiv investeringsfilosofi kring det här, vilket gör att man också leder till lägre risker när man tar de här investeringarna. Men det gör också att det är svårt att veta när nästa sak kommer, för man har inte den typen av cadence att man vet att okej, det kommer 2 nya spel per år som är större, helt enkelt, för det är inte så bolaget är byggt. Därför kommer det vara en framtid som är ganska hoppig, och det kan man också se i historiken att det tar något år och sen kommer det någonting stort som får ett genomslag och så släpper man någonting som inte går så bra och så stänger man ner det och håller på. Det är lite grann som man är inne just nu i Fellowship. Jag kommer lyssna noga på conference callet som startar klockan 10, vad man egentligen planerar att göra med den titeln som har initialt såg väldigt bra ut, men det är också ett sånt här live service-spel där man behöver hela tiden investera nytt content och hålla det vid liv. Så det blir väldigt intressant att se. Ja, men jag reagerade just på formuleringen där att det inte har utvecklats i linje med förväntningarna. Men hur ska man då tänka kring Coffee Stain som är så hoppigt och som ändå är så beroende av vissa titlar? Ja, alltså titlarna i sig är ju också mer stabila än andra eftersom de släpper nytt innehåll, liksom DLCs eller seasons och liknande, vilket leder till försäljning. Jag tror man måste se. Det är därför just kvartalen i sig är väldigt svårt att bedöma, utan helt ärligt så är det bättre att bedöma Coffee Stain på någon slags rullande 12 månader och se trenderna i det, eftersom det kommer vara hoppigt. Så tycker jag man ska tänka, och sen får man på något sätt lita till den filosofin som bolaget följer om man tycker det är intressant. Men man måste ändå se till att om man jämför till exempel mot då Embracer som det här kommer från, så är kapitaleffektiviteten där kanske 3-4 gånger högre i ett bolag som Coffee Stain. Och det är så modellen är byggd. Så tycker jag man ska se på bolaget och på något sätt tilltro att den här typen av spel som de gör har en appeal framöver, vilket jag tycker har. Jättespännande. Stort tack Kristoffer Lindström för att du var med här i sändning. Ja, och aktien den handlas plus minus 1% ungefär. Det är ju ganska stora rörelser generellt idag. Ja, svårtolkad rapport som sagt. Skönt att höra det, att inte bara jag tyckte det. Men Enity nästan tillbaka på noll nu trots rabatten där, och noterat Silex är på minus 8%. Ja. Så får vi se vad som händer när amerikanska investerarna eller spekulanterna vaknar, för de har ju drivit på den här uppgången en del, verkar det som. Och också spännande i eftermiddag, om vi blickar bortom börsen så får vi också amerikansk inflationsstatistik. Ja, men nu kommer det växla över lite när rapporterna tar slut till att man får följa makro igen. Tyvärr kanske då, men och då blir KPI en viktig siffra för att bedöma ränteutvecklingen såklart. Men nu hade vi ganska nyligen räntebesked, så att jag tror inte det är något som
man ska inte lägga allt för stor vikt vid det. Och vi lägger vikt vid börsen och bolagen. Stort tack Martin Blomgren för den här morgonen. 11.45, då är vi tillbaka. Då är det börslunch precis som vanligt. Lite makro, mycket case. Hoppas ni är med oss då. Trevlig dag. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.